allihopa! I den här videon så tänkte jag göra en video där jag kollar på mina gamla videos och kanske läser gamla blogginlägg också. Så vi får helt enkelt se vad vi hittar för pinsamt eller kanske roligt. Nej, det var svårt. När jag var 11 så började jag blogga och när jag var 12 så började vi blogga, men inte på YouTube utan på Videofarmi. Så jag tänkte att vi ska gå in i mitt Videofarmi-konto och kolla på gamla videos. Så det gör det. Jag hoppas att man fortfarande har tillgång till det. No. Fail! Hur kollar man? Kan jag inte gå in på det i datorn längre? Alltså jag lovar att jag kunde göra det för typ bara en månad sedan. I made it. Okej. Då kör vi. Vi börjar med någon video i början. Jag klarar spelet, tar vi. Jaha. Jag måste kolla på reklamen. Vad söt! Ganska full. Välfattar. Ja. Och så var det slut. Men det var jättegullig. Man hörde dock typ ingenting. Men... Well, well. Photoshop-skolan, det här ser kul ut. Jag har lärt er hur man använder Photoshop. Jag är så pro. Okej. Visar, jag går in där. Ja. Gud, spännande. Välj in där. Dra ett streck. Wow, vad häftigt. Gud, Julia, du borde bli Photoshop-proffs. En liten halvvideo då. Vad jag shoppade i Stockholm. 30 sekunder ska vi vara klara. Rekommenderas. Oh men gud, kommer ni ihåg när Aircaps var hur populära som helst? Oh my god, jag hade aldrig använt den där. Jag har aldrig använt den. Ah, det här är min röst! Det var jättegullig, Julia. Men ni får ha en jättebra dag så här, så vi sen. Puss. Puss. Alltså jag tyckte jag var gullig. Oh. Vi kollar på en till. Vilken skulle det vara? Oh. Visar så himla smoothies. Photoshop tips. Cool Hawaii-bild. Min hårinpackning. Visar du gör Halloween-sminkningen. Hur du fotar på grejer. Alltså, ja, nej, det var ingen. Ja, vi kollar på Harlem Shake. Den här gjorde min klass när vi gick i sjuan. På ett land så klockan var typ 4 på natten. Alltså den här var så populär för. Där är jag. Högst upp i hörnet. Fint. Ja, nu ska jag gå in på min blogg som jag hade när jag var liten. Den heter ju lake.blog.se och på något konstigt sätt så har headen försvunnit. Ja, jag bloggade i alla fall här fram tills 28 mars 2015. Så jag har bloggat här största delen av mitt liv. Jag började i april 2011, så jag går direkt in här. Och här har vissa bilder försvunnit, jag förstår inte varför. Jag ska kolla att det blir så här. Här är första inlägget. Blogg. Hello! Det här är första inlägget på min blogg och det blir jättekort för jag ska se hur det blir när jag publicerat det. Haha.
andra inlägget är alltså publicerat en halvtimme senare. Hemmadag, lite IOF. Vaknade i morse och hade jätteont i halsen, så jag blev hemma en stund. Sen gick jag ut med kompisar och cyklade. Jag kom hem och fikade och sen gjorde jag inget resten av dagen, eller tills nu IOF. Ska äta lite godis och sånt nu och kolla på TV. Hejdå! Sen, mobilblogg, huvudet åt rätt håll, haha. Tja tja! Vaknade för typ 45 minuter sedan, var trött. Är faktiskt ganska pigg nu ändå, men har varit uppe ett tag också. Nu ska jag strax äta frukost och fixa mig innan jag sticker iväg till kompis. Här är vi jag. Hot hot. Här är vi smoothie. Här är vi mackor. Min frukost. Och nej, tyvärr är översta inte glass utan en smoothie. Haha. Jag! Jag tyckte att det här var så kul. Har varit i skolan idag, sen gick jag till Konsum och köpte chips till imorgon när vi ska filma och snacks i skolan. Ska se Big Mama 3 tror jag det blev. Fast jag vet inte om den heter så. Men det är Big Mama film typ. I alla fall. Annars då? Påsklov nästa vecka. Skönt! Sover nog i hela lovet, utom när jag äter påskgodis. Haha. Bara hemma nu. Kolla på TV och sitter vid datorn. Här kommer lite på bilder på... Här kommer lite bilder på mig nu också. Outfit on flick. Har på mig tröja jag köpte förra året på blå byxor. Det var en blå R-tröja med rött R. Krams här och kommer ihåg den här tröjan. De var ju fett populära ett tag. Alltså så här. På väg till skolan nu. Fin bild. Du var verkligen på väg hem från bussen nu. Dåligt uppdaterande. Har inte bloggat så mycket. Nog för att jag är i skolan hela dagarna. Bloggar i alla fall mer ikväll kanske. Ja, jag ska spela spel på mobilen nu. Hehe. Hej då. Alltså väldigt kreativa inlägg. Drar till Maxi nu. Sia. Ja, hej då. Jag idag. Drar till mormor nu. En snabb jag idag. Tröjan från mina trikåbyxorna från Lauren. En liten hamstertut. Jag känner att den här börjar bli lite lång nu. Och jag vet inte ens om det var någonting som var roligt. Men hoppas att ni gillade videon i alla fall. Så här ser vi nästa och kommentera videoförslag. För snart är sommardag. Två skoldagar kvar. Och sen har jag hur mycket tid som helst. Så kommentera jättegärna. Så hörs vi i nästa video. Puss och kram.